Ja, så där då. Sitter här med Torgny Bendelin, förbundskapten för Småkronorna. Du kom idag. Yes, ja. Ja, vad är dina intryck av SM-finalerna så här långt? Eller semifinalerna? Ja, jag tycker att den andra semifinalen nu är ju mera välspelade. Så jag tyckte att det var ju ett väldigt högt tempo i första matchen mellan Växjö och Örebro. Men det var väldigt mycket slarv alltså, och mycket missade adresser på passningar och så här. Så att, det här är mer av jag spelat så här långt i varje fall. Så att, vi får se hur det går. Mm. Du, vad tittar du, är det någonting du tittar lite extra på nu när du är här? Vi tittar ju på, vi har ju några spelare kvar, några luckor kvar som vi behöver fylla. Då, och det finns några spelare här som är aktuella och även så de matcherna som var igår också då. Så det är liksom sista, ja. Sista köret. Ja. Hur har förberedelserna inför J18-VM sett ut nu? Nej, det har varit bra. Vi hade ju våran sista turnering i USA i februari och fick ju, tycker jag, många bra svar. Alltså, vi fick ju se hur det var att möta liksom högintensiva lag, skickliga lag och hur vi stod oss emot det och vilka spelare framförallt som klarade det på ett bra sätt. Då. Så, och det var ju vårt genrep då. Sedan så har vi ju följt spelarna här under en och en halv månad kan man säga nu då. Och nu ska vi ta ut det sista då. Mm. Så nu är det finalen kvar. Absolut. Mm. Det släpptes ju en VM-trupp idag med lite små intressanta namn kanske även för dig. Är det en medveten tanke att killar som Olof Lindbom och Erik Brännström och alla det nu var ska... Ja, Erik är ju inte aktuell för oss. Nej, just det. Nej, just det, nej. Några andra killar, ja precis. Nej, men jag pratade med Rickard i början på veckan då och berättade att de kommer att ta ut några killar då och sedan så pratade jag med Lade nu i helgen också och så att det är väl, de får hålla sig igång de killarna och få träna bra och framförallt få möta bra motstånd på träningen också då. Så att det är väl jättekul det för dem att få känna på det. Vi samlas ju om en vecka imorgon, alltså måndag den 9 samlas vi då så att Just det. Du var lite inne på att stora delar av truppen är väl mer eller mindre spikad. Att du... Rätt så mycket. Har ni fått loss någon lite större namn eller om man ska säga från SHL-klubbarna? Ja du. vi får se. De flesta killarna har ju spelat klart. Det är väl några som fortfarande är igång då. Så att då får vi se lite grann hur det går här nu då. Men först ska vi ju offentliggöra truppen om man säger. Det blir det första. Och jag kan inte föregå det naturligtvis. Nej, just det. Också. Ja. Ja, just det. Vad tror du om era chanser i år? Jag tycker att vi har ett intressant lag. Alltså många intressanta spelare så ska jag säga. Och sen handlar det om att vi ska bli ett bra lag också. Spela bra tillsammans. Och det är ju det som är... I en sån här turnering så pass hög nivå som det är, många bra motståndare. Så, och så möter man ju lag då som till exempel USA som har spelat säkert en uppemot 60 matcher tillsammans redan den här säsongen. Då. Och vi fick känna på dem där borta och lite grann deras nivå, om jag säger, även om det var på liten rink då så... Så är de ju, de ligger ju lite före när turneringen startar så tillvida att de är väldigt samspelta då. Och även ryssarna har ju lagt extra tid på att vara ihop. Alltså, så att, det var ju som när vi mötte ryssarna nu borta i USA. Då hade de varit en vecka innan och legat tillsammans och tränat. Och även om vi lyckades slå dem i sista matchen så syntes det ändå att de har kommit ganska långt i sina förberedelser. Då. Så att, men vi har många intressanta spelare och det ska bli jättekul att se liksom hur långt vi kan komma och vad vi kan prestera. Mm. Vad är målsättningen inför turneringen? Ja, målsättningen är ju alltid att ta medalj. Det är liksom
det är ju det vi jobbar efter. Och sen tror ju jag liksom att beroende på hur pass vi får ihop laget, som jag sa, så avgör det lite grann hur långt man kan komma, så att säga. Men det är jättetufft, alltså, framförallt i slutändan om man ska vara med. Och det är liksom, det är nästan på liv och död för många på den nivån. Alltså. Och du måste upp på den nivån som lag, där alla är beredda att offra allt men ändå kan spela kyligt och liksom följa gameplan och så vidare. Så att, spännande utmaningar. Stort tack. Härligt.